10 5 4 3 2 1 kör. 180. Senvänster 2, en inne, vike ytter, 40, höger 3, 30, vänster 5, 50, både vänster över krön, 80, vänster 4 till höger 4, nyper 2, plus över krön, förbi vägskäl, 60, höger 5 minus till vänster 4 plus upp, 100. Vänster 5, vid skyld, 30, vänster 5, vid strångt över krön till höger 5, över sprätt, 80, varning, lyft till kort, vänster 5, nej, öka lite, 30, höger 2, över bro, nyper 2, död 30, öppen vänster 1, 30, höger 3, minus över krön, till vänster 6, 40, vänster 4 plus, 80, höger 6, 40, vänster 5 över krön, till pass upp, öppen höger 1 i väg 5, smalt, kommer här, 180, höger 4 plus, till vänster 5, 100, höger 6, 250, vänster 4 plus, till höger 5, chips 100, vänster 4 minus 40, vänster 4, 100, höger 5, nyper 3, förbi vägskäl, till vänster 3, sten inner på vänster, 30, höger 2, 60 här, litet krön. Lite krön, vänster 30 är vägskälet, 60, höger 4 öppnar, halvlång, litet krön, pass upp, vänster 3 öppnar nyper i vägskäl, sten inner, vad sa du? Vänster 3 öppnar nyper, sten inner, 80, vänster 6 till höger 5, nyper 3, plus sten inner, 50, höger 5, 80, vänster 4 plus, till höger 5 minus, 60 över krön, till höger 5 minus, 40 rätt, 60 över krön, 50, höger 6, över litet krön, 180, pass upp höger 2, till vänster 1 i vägskäl. Pass upp höger 4 minus, öppnar, stenytter över krön, 30, till höger 4, till vänster 5, vänster 5 lång, 30, höger 4, till vänster 4 minus, 80, kort, vänster 60, höger 5, nyper 4 minus, 60, höger 4 minus, höger 5 minus till vänster 4 plus, 5 till 4, vänster 4, 60, vänster 2 kommer, till höger 3 plus, öppnar, 60, vänster 3 öppnar halvlång, 60, krön, höger 3 plus kommer efter krönet, där framme, 250, varning vänster 4 till bro, 80, vänster 3 plus, halvlång, krön, 40, vänster 2 plus, nyper, sten ytter, 60, höger 4, 60 mått, höger 4, 30, höger 2 kommer, 50, höger 2 plus, sten inner, öppnar, 80, krön, krön till höger 4, 150, förbi lada, 150, kort vänster 3 plus i vägskäl, över krön, 80, sen har du krön 1, krön 100, var du höger 4, smalt,
180. Vänster 5 över krön, 150. Höger 6, 180. Vänster 6 över krön, 80. Vänster 4, nyper sten inner, 180. Håll mitt över krön, 300. Vänster 5 över krön, 100. Sen har du vänster 3 plus över krön. 30 till höger, 2. Sten inner på 2:an. Nej. Aj. Här 3 plus. Aj, förlåt mig. 2 kommer. Mittben 400. Ja. Så har du krön ner. 80 till en öppen vänster 1 i vägskälet. Öppen vänster 1 kommer, ja, i vägskälet. 120. Vänster 5 minus över krön. 80. Höger 4 plus 80. Krön 60 till vänster 3. 3 här, 200. Vänster 5 nyper minus till 600. Har du lyft 180? Sen kommer varning takdämpare, håll vänster till krön 120. Aha. Vad fan? Oh. Höger 4 plus nyper 80. Höger 5 minus 150. Pass upp på vänster 2 plus till höger 1 i vägskäl. Trångt på ettan. Här blir trång 180. Litet krön 80. Så har du höger 4 minus 500. Har du, där framme har du vänster 3 plus vid skylt. 3 plus vid skylt. 3 plus vid skylt, vänster 50. Sen har du pass upp höger 2 plus. Höger 2 plus sten inne till kort 2-0, vänster i vägskäl. 40. Kom igen. Höger 4 halv lång, 100. Vänster 4, 50. Höger 3 plus 80. Vänster 4 minus 50. Höger 4 minus 40. Vänster 6, 100. Höger 5 minus 80. Vänster 4 halvlång nyper 60. Vänster 5 minus krön 80. Sen. Höger 3 över krön, 80. Vänster 5 lång, nyper 2 i vägskäl, förbi vägskälet. 2 här, 60. Höger 4, 150. Höger 5. Höger 5 till höger 4, 50. Höger 3 plus kommer, 50. Vänster 6, 30. Vänster 3 öppnar över krön. Sten ytter, 60. Anta. Att du kan kort 2-0 vänster i vägskälet. Du stoppade mig. Till kort höger 4 plus sten ytter till vänster 5 öppnar nyper plus över krön. 120. Vänster 4 plus nyper 50. Höger 4 halv lång 50. Vänster 5 till höger 5 minus. Vänster 5 till höger 5, 120. Vänster 4 plus nyper minus 40. Sen höger 3 plus 30. Grön 120. Grön 120, vänster 1 i vägskäl. 50. Höger 5 minus. Sen inner över krön 180. Höger 5, 100, lite krön. Vänster 4, kommer sedan halv lång, 100 mått. Och så har du vänster 4,
halv lång, 100. Vänster 6 får vi gå upp. 250. Pass upp höger 3 plus. Sten ytter. Till. Vänster 3 plus sten ytter. Till vänster 5 halv lång. 60 vänster 5 över krön. 80. Höger 5 minus trångt 50. Pass upp. Boom. Tvär hårnål höger i vägskäl. Kommer här. Till vänster 6. 120. Krön 120. Krön 150. Lyft till lyft 250. Litet krön vid 120. Kommer sen höger 3 plus. 600. Då har du varning, krön till fartdämpare, håller vänster. 150 efter det sedan. Krönet 120. Krönet 150. Krönet 120. Höger 3 plus före hus till vänster 3 plus. 60, vänster 4, 60, höger 6. Över lyft 108, höger 6 över lyft 180. Höger 5 minus över krön, nyper sten inne ner 80. Höger 3 plus till, pass upp vänster 2 minus trångs. Till höger 4 minus 50. Vänster 5 över mål, nyper minus till krön 180. Femma här,